Okej, okay, vi har fått tid innan Linköping. I den där. Woho. Ja. Det var väldigt entusiastiskt. Ur det här perspektivet får man aldrig se det när man är, när de visar det på TV. Jag är kort heller längre. Och med handen. Alltså jag känner mig inte så... Vad? Hembod här eller vad? Känns som jag är lite ungdomande kastad. Nej. Alla försvinner in där. Man hör massa syre. Vad? En av mina kompisar, eller min kompisar som är mangrare skrev antikrund och paparazzi frågetecken skrev jag. Ja, jag har inte svar. Ja, vi har, de har hämtat en tavla hos oss igår. Så vi har varit inne och filmat och grejat. Det är en kul. Jajamän. Så nu får vi se om man kommer i TV. Ja. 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 Fast det är olika offer varje gång. Vänta lite här. Kära SVT, jag trodde ni var här för att filma antikviteter, inte för att filma på... Ja. Vi fortsätter. Ja, jag är ju det vecka. Det är min kamera, jag Hej. Nej. Men nu blir hon intervjuad så jag klagar inte på om jag lägger upp på YouTube. Hela så. Där är det. Okej, sitta på huvudet och så kör man. Vad ska jag säga? Men för helvete. Jag ska göra det. Ja,
berätta själv. Jag kan visa om ni vill se också. Okej. Spara hemligheten. Sant. Okej. Så där, det var din dag räddad. Man ska inte måla om saker sig. Då får man bannor. Här står vi vid en liten kö till antikrundan. Så ni kanske ser så fortsätter den lite mer ditåt. Typ. Om vi står här ser vi att den fortsätter bort dit. Och sen så är det ganska mycket. Vi får se om jag hittar Tommy i den här röran. Jag tror jag ser honom bort igen. Var fasen är han? Där är han. Skakar lite grann. Där står han. Tror jag minns. Lars, men ja. Nu som sagt, det skakar lite grann. Men ja. Ja. Här är han till kvinnan. Dom, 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 dom. Kan man följa hela den vägen? Vi kommer bort dit där det står några personer. Så fortsätter bort dit. Men tyvärr kan vi inte se dem tillfället för, ja, det går man inte. Vad? Du vet att du håller din hand väldigt konstigt. Vi har kommit fram lite i kön, nu är vi runt husknuten. Som jag sa, nu har vi kommit fram lite i kön, så nu är vi runt husknuten här. Anders stirrar in i kameran. Sen här har vi kamerateamet och allt det. Eller hela teamet nästan, eller ja. Mycket av teamet, eller en del av teamet, eller ett par. Sak samma. Sen har vi hon där. Ett skåp där. Det sa jag. Så där ser jag nu bakom oss. Det sa jag, det måste vara gatan. Fast den har tyvärr tagit slut borta vid lastbilen. Du hade väl sagt det. Så det är slut.
What the fuck? Vad kan det vara för någonting? Är det något arabiskt eller? Ja, det är det afrikan. Kanske en sån här urna. Ja, en urna. Filmar lite på ljudtekniken också. Alla var kukkukson. Va? Kukkukson. Vilken kropp som kan ha. Fattar. Nu är han igång och rycker där, ja. Alla tanter väcker ju. Jag hör ingenting, jag nästan vad du säger, för det är så mycket band. Jag vet inte. Alla de äldre damerna som går framför oss, de liksom bara, eller alltså de som går där, de bara, vilken kroppsspråk han har. Sa de det? Typ, man bara, ja. Han är speciell. Det fick jag. Just tell me. Jag är väldigt nyfiken med tanke på vad du har kommit med de här två gångerna. Va? Nu pratar de om hur de ska filma. Lätt att jag ska ge mig cred. Nej. Så att du får ge mig cred. Jag har inte tagit dem. Ja, det är trist. Sen känns det. Va? Han drar att det är någon. Eller det var visst en staty eller något. Det var inte en väska, det var en byst av något slag. Pappa, vad häftigt. Va? Din pappa då? Eller din pappa? Ja. Åh, vilken kärleksfull bild det där blir till YouTube. Men snälla, nej. Det är de som har hotellerna där. Så oavsett vad monsieur säger här borta så tycker jag att det är ett torg nu på bordet. Jag tror att han har torg. Tack. Alltså, bara suck. Hur gammal är den där då, kära? Är det 50? 50 år. Eller som har vi här. Ja, men du, nu trappar man här. Nu går det här. Det är precis, exakt. Det är samma, tycker jag. Ja, men det är exakt samma program. Ja. Ja, vi får se.
Jag har fått inte jobba. Det är ju rätt tungt alltså. Ja. Det är väldigt bra. Ja. Jag slutar nu eller? Jag zoomar ut först med. Allmänt. Ja. Ta den. Vilken av den? Spelar ingen roll. Oj. Det var lite folk här inne. Förstår man hur leksaker allmänt? Ja, det är kamerorna. De hade kunnat skriva avdelningen. Jag skulle leta efter leksaker och allmänna bordet. När han tittar på den här allmänna bordet. Shit, vad de har riggat upp kameran. Knut! Filma kameran. Ja. Du kommer inte få något annat att åka med möbler. Det är en liten kamera. Jag hade inte med mig möbler i väskan tyvärr. Försök hitta allmän. Då vände han sig självklart bort från kameran. Det var tyst. Två fler tillfällen. Kan du försöka hitta en ny kamera? Jaha, vad säger du? Blir han ju? Ja, det är det. Vilka tid har ni med? 1950. Den importerade. Där borta ser det ut vad leksaker. Jaha, det är kö. Hade du förväntat dig bara att gå in? Ja. Nej, men jag vet. För det. Jag försöker filma godiset. Ja. Hej. Den här är inte min, jag vet inte om det var en kvart, den är min bror. Jaha, vad har han fått den ifrån? Det vet jag inte heller. Jag vet inte varifrån den här kommer. Genom den här fysikverket, om det är något gammalt eftersom den ser ut så i materialet. Ja, precis. Den ligger ju så att säga, det är mindre känd tillverkare, men den är ju lite senare än de här. Den imiterar en motorcykel från 30-talet, men den är ju inte så gammal. Nej, jag misstänker att det var eftersom den ser ut, dels den här på undersidan och svarten är bara, och sen de här knäna som håller ihop den på ovansidan verkar lite moderna. Ja, jag sa att den imiterar lite en sån här Tipo Company motorcykel så att säga, men den är inte gjord av Tipo Company utan av lite mer okänd filma då. Så att, den är ju charmig, men kanske kostar på någonting kanske kring, ja, 500-600 kronor. Det är alltid någon som kanske vill betala det. Okej. Då har vi den klar. Då ska vi ta det intressanta. Nu kan du stänga av. 500-600 kronor. Ja, nu vet vi vad Stefan. Är du nöjd, Ola? Ja, jag trodde de skulle vara värt typ ingenting. 25 lax har du varit där. Oj. Sen får du gå och fråga Bertil vad klockan ska vara. Klockan är slaget. Har du gått bra? Ja, det har jag lite då. Det här är ofta. Ställer sig an i vägen. Har du slutat vara rolig? Jag vill inte lukta fan i morgon. Att jag tar en sån här. Det är undantag.
kan du se bära ut när du ser ut? Ja, har du för något spännande? Jag vet inte riktigt, det är därför jag har varit med det. Jag vet inte om det här är något från Piva eller om det är något ny tillverkat. Det ser ut med att det är lite som en sten med någon gammal lyxa. Ja, det gör det ju onäkligen. Jag tror nog att detta är något fornfyll. För det var min farmor som hittade där i skogen och var ute och... Ja. Hur känns det? Spännande. Okej. Jag har med mig en grej som min farmor hittade i skogen. Jag vet inte om det är fornlämning, om det är något nytt i verket. Frågan är om det är bra på mig. Alltså det blir ju så här, formar, stenar kan forma sig. Och jag tror inte vi ska se att det är så pass grovt ändå. Skulle man gjort något så skulle man gärna efterarbeta ytan. Var du hittat? Kommer ihåg, hon hittade ute i skogen. Ja. Så men den är ju egendomlig. Det. Ja. Absolut. Jag har haft det som dekoration i min ormens bur. Ja, okej. Jörgen Martinsson är klurig. Han sitter med mögnerna. Men alltså man, jag tror inte någon går i landet. Bertil, du vet vad det här är. Jag har så många positiva saker. Nej, men alltså frågan är om det är naturligt så alltså, att det har blivit så. Alltså, jag är tekniskt ganska praktisk, men det har varit så. Ja. Det hänger ju. Ja. Ja, men vad bra. Har du det? Är det klockan? Tycker jag med då, därför jag tycker att... Ja, ja. Den här, tänker du på Amiralsverige? Ja, ja. Om man skulle ha gjort den då, har man inte varit särskilt... 1670-tal, någonting. Grov i så fall. Mm. Det vill jag datera. Ja, möjligen kan man tycka att... Ja, det här är ju en bra dag. Okej, så ingenting ni kan... Okej, då vet det så. Vad sa? De visste ingenting om det, som alla andra. Så det är fortfarande ett mysterium. Jag börjar tro att det kommer från en annan planet än något. Jag kan stänga av den där, kanske. Eller vänta. Hon där har hjälpt mig idag. Ja, och hon där ska fotas med sin kamera. Men de verkar inte tro att det var något seriöst. Men man vet inte.